Vilket level? Ja, effekt. What level is burn? Here, banan. Fuck. Way to go. Jag ska bara vara väck först nu, så visst. Tja. Ja, tackar. Jag är helt bättre. Kolla, det är ett fem. Vi kanske kommer att ta fram. It's not bad, laid back. Oh, I die! Du döjer! He's mad, yo! Döjer. Yeah. Han får i lava. Så han döjer. Och jag är en grävande gröva lava. Vi skulle ha kvar kistan i lava nu. Ja, no. Vi kan ta med nu. Så. Nah, okay, it dropped. Okay, English potion is very. You should look so stark, man. Oh, drink the potion! Nah, average potion. vi brukar Average potion. Alla då. Oh my. Let the best guy win. Yeah, wait. Start a fight, Levi. Símun, kom här Símun. Nej! Oh, how does it feel, huh? How does it feel? Alltså du fick innan test nu. If I the black princess. If I attack a hero. Det är att han level 3 måste man. Yeah. Bitches love level 4 more. Yeah. Yeah. Don't worry, I'll get him up on his feet again. Oh, precis där också. Det är så själver. Oh, så ska jag dig. I just don't know We're anymore. bara reviva med vid Mara Löjviga nästa nästa vecka. Annars blir jag surare. Får inte pröva, jag vet inte klar. Okej. Ah, fuck. Okej, börja. Det lägger inte upp. Nej, är det inte tajma där? Okej, det tålar fullständigt gott av. Nej. Whoa, oh shit, son. Okay. Yeah! Kamera löven. Jag skottar mig för väck, Símun! För väck! Jag fick en option! It's a fuck option! Fränteratter! Vad är det ju? Det är bara allt jag har till. Hallå? Wait, one minute akkurat bossen. Jag hade inte kan komma till Símun. Ah, Don't fuck leave it. me! You have to leave you behind. No! Ah, det kom atter. Oh. Ah, jag snackar drap. Yeah, level 3 only. But du är captain character. Oh my god, Det är bara character, det är snäga. What's the flows lite där? Oh my god. Fuck you, Símun. Jag har level 2 också nu. Oh shit. No, han är bara opassad. Apparently. He's got its things right and Vi stuff. måste så gärna ha aliens, Símun. Tror jag att spelar rullar. Wait. Fuck! Jag kanske Han drar en chans, eh? Han drar. Au! Okej. Han hade mig skev igen. Det tar mig svär ut där! Fan, det är Hey, Símun! I don't know, man.
I don't know. Kawaii? Kawaii for that? Imaginary Musa Chotkan. Can't say no to that. Åh! Jag rör jag bara runt. Jag rör jag bara runt. Kasta Simon! Esper. Får jag? Nja. Åh. Vi taggar dig. Det är bara det. Simon! Simon, tagga det. Yeah. Not the benching. Gott att det var eld där, ja. Speaking of fighting fire with fire, huh? Nå, shit, det är inte mot eld. Nå, bättre vid då. Okay, killing blow. Yeah. No, little princessa, no. Alltså, pugga nu. Jag kan inte späkliv till han. Skång och späkle. Skång va? Jag kan inte göra det, det är en kontroller, ja fucker! Jag vet. Ja. Fuck. Omrikan. Ja. Du feel now, bitch! Okej, Gear. Du bläkar ner och trappar. Nej, han får panna med ni väck. Ja. Esper. Det var inte släktet vet jag. Jag vet att Björka... Åh shit, det är skångo. Ice Det är Queen. Björka 2 är tvär efter, va? Ja. Oj. Bara första Ginger. Levi, lyckor. My god, skudda hade jag mer. Kom, skudda hade jag mer. Levi. Jo. Det var... Det är mitt drömmer, okej? Okej. Det tror man inte. Jag är så stora hötta alltså. Levi får så fetish på första skydda att jag säger. I don't get it. Nej, kör den här. Lyckor. Kör han här, okej? Nej. Kör den det är bara Det är smashed plats. ninjas kommer ut. Ninjas. Det är kör han Make här. it a splash nu. Det är inte kör det är ninjas. Ninjas är Kör den här ninja. Fuck it, it's is ninjas. Att det här är en kanske ninja. Not just ninjas. Jo, det är ninjas. Att det är robotkören här. Ninja. Fucking ninjas. Gör det åt Sverige. Sverige? What is this? Ja, Han är Ninja Pirates så... Robot. Oj, högt upp. Ja, det är fucking... Kan jag gå och finna sig Oh shit. Ja, för att äta Kraken så bara man kan bakgrunden med dig. Vi har skott nu. back? Vi vill ge skottet. Jag tar mig det tjej. Det har gått på 40 liter. Jag så att du får 2 löjban där. Ja? Så att du får 2 löjban. Pröva hoppa och slå där, det är det man ska göra. Det är det shit det är. Får jag nu Asper, hvis det gör det träje så borde det inte ta sig av alla blå bränder. Oh fuck. Nu sitter jag den, nu sitter den ner. Vi sagt skickar. Spel mig tjockt i 20 gånger. Ja, för först då. Jag har inte sagt. Du är som rätt där, eller? Du är inte egentligen... But that is a lot of bullshit. Fucking bitch. Ja, snöj! Fuck! Det är bara... Man kan inte välja som ett gant, kan man det? Nej, det sucks. Ja, de bad där.
inte. Jag kanske går flyta med att leva i rack med kvarv. Kan du sitta och fakta mig? Oh shit! Nej. Vi tog